Schneider. なんかまあ意外とみんなそんなよくない。Lots of people. Yeah. Fucking Tokyo. There are suyas everywhere. Everywhere. Around us. So yeah. So please, fuck that shit. Oh god. Det här inne, det är paraply. Det är liksom paraply. Kostar, hur mycket kostar? Hundra kronor. Ja, why not? Vilket är bäst med henne? Rör dig inte, eller? Vad säger du? Nej, inte ens. Rör dig kanske. Ta röd. Vi tar rosa. Vilket tar rosa? Du vet den. Vi tar rosa. Har du... Ja, vad är det? Du bor i. Jaha. Vad kul lol. iPhone. Vattenflaska. Men vattenflaska kan man ju typ använda hela tiden. Det gillar gumman. 30 kronor. Du bestämmer dina pengar. Jag får vatten till katt. Jag menar för vattenflaskan liksom. Ja. Fan. Men vänta, vi går tillbaka sen och kollar. Vi kollar mer. Oh my god, vänta. Är det för att skriva ut? Oh my god. Du är såhär. Äh, 18 spänn. De är ganska coola. Oh my god. Hello. Fuck. My belly. Oh my god. They took our brains. Oh my god, vad stor de var. Oh my god. Oh my lord. Seriöst. Oh my god. Håll den. Åh jävlar, det ramlar något. Wow. Oh god. Och så där skulle hon vilja ha. Fast det är lite dyrt tror jag. Yeah, jag menar, vad fan ligger det på? Vadå? 400 spänn kanske. Jag ska kolla. 3000. Nej, vad säger jag? 300. Ja, 300. 320. Yeah. Kolla på den. En socker för typ 20 spänn. Par, eller? Nej, ja, ett par för 20 spänn. Wow, kolla. Oh my god, vi kostar. Åh, så här ska man köpa. Okej, det är 190 spänn för att den är. You're in heaven? I'm in heaven. Jag har kopplat efter. Eller amiga. Åh, vattenflaskan. Nej, en tvål. Tvål. Kan du inte ha det till vårt hus? Eller vårt... Nej, du är CP. Skoja bara, vi tänkte inte ha det. Och klar. Ja. Vad är det för något? Den här skin. Jaha, den var fel. Jaha. Ah, det finns. Thank you.
Jo, tack. Ja, det är nice. Va? Nice. Ja. Mm. Oh, nej, mer. Pompon, massa tjur. Lite... 500. Nej men 50 kronor. Ja, jag tänkte det. Ska köpa honom nu? Ja. Eller en annan? Vill du någon annan? Eller ingen? Jag finns inte. Eller en skål, kanske de är mycket coolare. Kolla. Eller hur? Eller hur? Kolla in det här. Är det pennor? Nej. Ja, det är... Det borde du köpa, Christian. Det är mycket bättre med en sån skål. Eller med stycken. Nej. Bestick har man i Sverige med sån här grejer. Ja, sån här björnbestick ser man ju varje dag. Ja, men det är... Ja, men det är dagligt. Men det här är inte så här. Det är nog japanskt, liksom. Mm. Okej, det är typ 65, 70, 75, 70. Nej. Nej, eller? Nej, jag tycker... Tänk, jag vet inte. Så du säger ja eller nej? Men jag vet inte. Ja, ja, det är mina pengar. Det är mina pengar. Ja, fuck it, that shit. Oh, yeah. Oh my god. That ass. Eat that shit. That's a real panda. Ska vi gå? Aha, det verkar som att han inte vill. Ska vi skriva som färdig? Ja, klart. Jag är synd om panda. Han bor på ett litet space. Han bor på ett litet bus. Yeah, whip the grass, do that. Var det han som där? Nej. Vad gör han? Nej, men då? Vänster och höger? Eller har han typ kastat sand på sin rygg? Ja. Han bara kamouflage som får inte se mig. Pretty badass. Han bara, yeah, great. Okej, okay, grass. Textura. Han typ piskar gräset. Han typ, jag tror han tar bort, vet du, gruset i gräset. Eller någonting. Maybe. Hey, look, I'm a monkey. Don't put angry stare contest mot varandra. Nothing more.
No, men det är coolt att du kommer inte prata forever and live. Hvordan står vi? Vad är hur det är så här? Men när ni sa det? Han är cool. Det är mål, det är inte du tycker att han är som vi kan 就在那胡同中的影子，你毛就长开了。那你进来？啊，中间，你得了。没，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 没
就是那个音乐。哦，要的。我一直真的。杀头。好的。Yeah, someone farted. Yeah, I know. Look at the dude. What the fuck is that? Like, it's not a fucking... Oh, you don't have some more room to go on to, you know? No. Look at the other one. Come on. Just look at the other one. Please, look at the other one. Nej, hvor tråkigt. Kolla, oh my god. Kolla, en fågel. Slag in. Vad? Den är här. Jag följer efter den där. Jag klickar för igång. Coolt. Yeah, nice moves. Hjälpigt armar. They're like Spiderman. Det är svans ut som en hand. Vadå hand? Med en arm? Kolla på den, du ser. Jag vet, jag ser det. De håller fast det som är den. Mm-hmm. Fågeln är inne. Ja, jag såg det. Black-handed spider monkey. Spider monkey, huh? Have you seen that? Spooderman. Spooderman. Well, hello. My name is Spooderman. I spit it in. Fuck. Är det rätt fort? Du kommer lägga det på Facebook också. Ja, det är klart. Får vi se. Ja, det är också hoppet. Look, an elephant that's close. An elephant.